här är det sista i serien, i den här första serien då, i levande jazzhistoria. För er som trodde att ni kom till något annat så har ni kommit fel. Men här sysslar vi med livets, glädjens och järnhemisfärernas sköna konster. Om inte det passar så då får det vara. Det fanns ju möjlighet att ha två stycken gäster och förra gången som det var seminarium 4 så hade vi Jonte Hörman här som berättade från ja, både hans och min uppväxt musikaliskt. Men idag så toppar vi det hela med att ha med en från den gyllene jazzgenerationen. Det är inte så väldigt många kvar, men de som är kvar är ju faktiskt oerhört vitala. Vi har ju haft Jan Allan här vid något tillfälle, men nu har vi då en som var en av förgrundsfigurerna under hela svenska 50-talsboomen, nämligen Hacke Björksten. Jag träffade Hacke första gången då jag spelade med Gugge Hedrenius Big Blues Band och det var då på det var inte på Borgpalet utan på Strömsborg. Och där fanns det då olika scener. Dels var det stora scenen där vi spelade med storbandet och det var dansmusik, vilket det var ju en fantastisk upplevelse. Det var så 1000 pers där varje kväll och som ung, vad var det, 22 eller något sånt där, så hade man jobb med det där 4 kvällar i veckan under ett par års tid. Och jag kommer ihåg också, det var rätt komiskt alltså, vi spelade ju uteslutande foxtrots, men det var vissa par som var där varenda kväll, så här riktiga stammisar som älskar att dansa vals. Så de dansade vals till varenda låt. Och det går ju jämnt ut efter 4 takter kan man säga. Men sen så började det om igen. Så att det var man fick nästan inte titta på dem, för då kom man bort till musiken. Och då sa Gugge vid något tillfälle att han skulle entlediga mig från perioder av storbandet, för han ville att jag skulle spena med en legendarisk tenorsaxofonist i det som kallades för Franska salongen, som låg på andra sidan entrén. Och det var jättemysigt där inne. Och då visade det sig att det var just Hacke som jag tussades ihop med. Och där spelade vi duo åtminstone ett par år i sträck. Och byggde en vänskap för livet som jag har satt oerhört stort värde på. Och numera så spelar vi tillsammans med basisten Hans Backenroth i Top 3. Tyvärr har inte jag någon skiva kvar av det, för de är slutsålda. Det är ju positivt i sig, men det är ju tråkigt att inte kunna sprida den vidare. Det får vi få se, vi kanske köper in rättigheterna så småningom och lägger ut den igen. Sen har vi också en idé som jag fick, som vi faktiskt som redan har kristalliserat sig. Det är att sätta ihop en liknande kvintett som Hacke hade just 1956 då han fick gyllene skivan. Och jag är född 1956, så att det kommer kanske heta någonting med Quintet 56 eller någonting liknande. 45 the Composition som du brukar säga. Och där ska vi då Hacke spela sig själv så att säga. Och i den kvintetten fanns ju då Åke Persson, jag kommer att ta hand om den rollen. Och sen så fanns ju också Jan Johansson. Och nu ska vi, ni har tydligen aldrig träffats, men ni har setts? Per telefon. Okej, men man kanske inte känner, det där är Maj, det är Jans syster som sitter där borta. Och förra gången så gav hon mig faktiskt en EP från 1956 med bland annat den låt som är prisvinnande låten. On the Alamo. On the Alamo, precis.
Ja, jättetrevligt att ha dig här, Hacke. Vi börjar med en morgonraga och sen så får Hacke liksom ta över och börja berätta från det här otroligt intressanta epoken. Kanske redan från slutet på 40-talet och lite grann framåt. Och jag kommer finnas där som en moderator, ställa frågor och så vidare. Och det här tycker jag också är väsentligt. Om ni vill fråga någonting så rök upp handen så löser vi det på något sätt. Kan vi skicka runt en mikrofon så att alla hör? Men vi bygger lite grann på det här call and response. Precis som jazzmusiken har gjort ända sedan gospel. Att vi har någon som är försångare och sen så har vi en församling som påverkar vad försångaren gör. Det tycker jag är jättetrevligt. Vi ska börja med en låt som heter Poor Butterfly, som är en riktig gammal skön klassiker. Det finns en story till det här också, att det var folk från olika europeiska länder som skulle jämföra hur vackra språken är. Det var en svensk, det var Bellman naturligtvis. Alltid Bellman. Och sen var det en engelsman, en tysk och en fransman. Och svensken sa, we call it fjäril. Och de andra tyckte att det var rätt elegant och exklusivt. Men så sa engelsmannen, now listen to this, butterfly. Ja, det var fint tyckte alla. Fransmannen var ju alltid lite märkvärdig där. Så han sa, papillon. Ah, jättesnyggt. Och tysken hade börjat bli lite högröd och irriterad och sa, was ist los mit Schmetterling? Varsågod, Hacke. Nu kör vi. Jag tar en roll, för jag ställer den här bakom mig. Va? Ja, det är säkrast, så hörs det inget. Ja. Det var ett av hans berömda introduktioner. Bäst så, ja. Ja, just det. Det är bäst så. Ja. Det blir alldeles utmärkt. Thank you.
varsågod. Underbart att ha dig här och nu har du, får du orera helt fritt. Oj då. I, jag finns med här om det är någonting som jag känner som behöver redas ut eller frågas om. Det vill säga, ja, om jag trasslar gärna in mig. Så. Ja, jag ska göra så därifrån. Ja. Ja. Handmikro, precis som en popsångare, ska man käka upp den? Ja, den jag har käkat den redan. Så. Alltså, okej. Okay. Du har kryddat lagom. Ja, ja, jag var ju med redan i 1950. Det är min fusklapp. Jag kan nästan inte lära. Ja, okej. Okay. Vad står det där? Jo, det är meningen att jag ska beskriva den miljö i vilken jazzmusiken hade att framleva sina dagar på den tiden. Det var någonting helt annat än vad det är nu. Nu är det en förfärlig kulturell ordning och reda. Det är musikhögskoleutbildning av jazzmusikanter. Och det är arbetsförhållandena när man har jobb. Det är utomordentligt bekväma och fina, propra jazzklubbar. Bra vägar att ta sig dit på och så vidare. Annars var det då. Då var miljön den att det fanns i Göteborg och i Stockholm, Malmö och säkert på flera andra ställen också en hel del danssalonger. Och dessa danssalonger hade fast anställda orkestrar. Och det var ofta orkestrar på sådär en 8 man, alltså det var en trumpet och så 3 eller 4 saxar. Och så var det bastrummor och piano. Och det lät inte så dumt om det där alls. Och det var ju många arbetstillfällen för musiker som ni förstår. Det var ju en ganska torr värld. Det rådde ju ett fruktansvärt strängt förbud. De här jazzsalongerna, de var helt nyktra. Och ja... Det spelade väl egentligen ingen roll för oss. Det gjorde det inte. Det enda var att man fick skynda sig som 17 om man skulle hinna innan spritkassan stängde 12:30 till krogarna. Då fick man springa ifrån jobbet om det slutade 12. Men det ordnade väl sig. Sen fanns det förutom dessa jazzsalonger så fanns det folkparker och idrottsföreningar som anordnade danser under sommarhalvåret. Och det var ju också en stor arbetsmarknad för oss musikanter. Då fick man ju resa. Det gjorde man också ofta på vintern. Jag kan kanske återkomma till det sen. Men nu var det alltså sommartid. Så reste man runt i dessa folkparker och hos dessa idrottsföreningar. Och där spelade man dansmusik och så skulle det vara scenshow också. Och vad gjorde man då? Ja, vi hade ju inga akrobater och sånt där, utan vi spelade. Då fick man spela sådant som man inte kunde spela till dans därför att det var sådana tempon som folk inte kunde dansa efter. Och så skulle det vara starka toner och så skulle det vara mycket trummor. Det var de här scenprogrammen. Ja, sen kan man säga att den dansmusik vi spelade, den var ju späckad med ganska mycket jazz. Jazz var ju bruksmusik på den tiden. Den behövdes för dansandets skull. Och där, det var därför som det fanns en sån bra arbetsmarknad. Ja, det är bättre än att sitta med den här. Ja. Går det bra så här? Ja, det gör nog. Ja, fint, tack, tack. På de här dansbanorna så stod det ofta ganska många människor framför estraden. De dansade inte alls, utan de hade kommit för att slika i sig den jazz som görs. Vi spelade inte bara jazz, utan det var ju också en och annan kultislåt som det kallades. Alltså gammal vals eller något sånt där, men det var inte mycket. Men däremot så fanns det ju schlager på den tiden som gick i 4/4 takt. Och de var man ju tvungen att spela för det frågades efter. Men det var ju skillnad, för de schlagerna hade ändå en melodi. Folk kunde gå och vissla på dem.
Jag vet inte hur man visslar på när man har hört det revisionslaget i tävlingen. Jag har slutat att höra på den nu, men när jag hörde på den sist så kom jag inte ihåg en enda ton. Det finns liksom inga melodier med substans, men det ska vi inte, nu ska vi inte gnälla om det. Utan vi går tillbaka till våra folkmarksturnéer. Hände det någonting då? Ja, hur mycket som helst. Men en sak värd att berätta, det var det med Kenneth Fagerlunds orkester som jag spelade. Där fanns Bengt Hallberg bland andra. Och så när vi hade kommit fram i mycket god tid och packat upp och provat instrument och så vidare, så sa Bengt Hallberg till arrangören där att pianot, det är ganska lågt. Och det var besvärligt för honom, för han hade ju exakt i hör. Så att det var oerhört irriterande att spela en ton som inte stämde med vad det skulle vara. Det gick ändå. Men sen gick vi för att äta eller någonting, vad det var. Och när vi kom tillbaka så hade arrangören ställt upp pianot på tegelstenar. Det var deras uppfattning om stämningen. Så. Det kan sägas mer om det där. Det var så att ofta var det kallt. Det känner ni till, kalla somrar har vi hört talas om. Och när det är kallt då stiger pianot. Nu talade jag om ett lågt piano, men vanligen så var det så att pianot steg och blev högt. När alltså i kylan drar ihop strängarna så blir de ju hårdare spända och då blir det högre tonintressant. Med bråsinstrumenten var det precis tvärtom. De sjunker när det blir kallt. Och därför så när jag ser det med att starta ett band så hade jag inget piano, men det återkommer vi till då. Vi ska se, vad står det på min lapp här? Jo då, nej, jag kan ha den. Det ska också sägas att när det gäller ren jazzmusik så anordnades det säkert här i Stockholm och i Göteborg i varje fall där jag bodde då jam sessions på söndag eftermiddagarna. Man träffades ett antal musikanter, vi var många som jag tidigare hade beskrivit på grund av att det fanns en arbetsmarknad. Det träffades vi som tyckte om att jatsa på och spelade. Det kunde vara publik också, men det var inte fråga om att få något betalt eller så, utan vi spelade för vårt eget höga nöjes skull. Och det var mycket trevligt och mysigt. Det förekom ju inte alls nu. Känner du till något sånt där? Det finns, har börjat komma igen. Har det börjat? Ja, men det låter hoppfullt. Faktiskt. Nå ja, men då kan jag kanske berätta lite om att jag fick en klarinett. Det måste ha varit i slutet på 49. Och sen bytte jag den emot en altsax när jag hade fått höra Lee Konitz. Men det, apropå det där med klarinett, jag hade ju några idoler där. Åke Hasselgård. Det är en låt där som, det är väl 70 år sedan jag spelade, men det är inte lika länge sedan du spelade. Så att, det är omöjligt. Ja, och den har vi kommit fram till, eller Uffe har kommit fram till, det måste ha varit den som heter Swedish Pastry, som Åke Hasselgård spelade in i USA ungefär 47 eller sådär. Han var fenomenal. Sen var han och tafsade på någon gangsters fru, vilket renderade honom ett skott i skallen, eller hur var det? Han blev mördad i alla fall. Mm. Det är ju hemskt. Ja, nu för tiden så är vi ju så vana vid såna här skjutningar så att det kanske inte är någon sensation. Då tänkte vi spela den här Swedish Pastry. Ja. Och om man ska beskriva hur den är uppbyggd så säger man att det är en blues. Och jag vet inte, de flesta förknippar blues med någonting lite långslepat och ofta överdrivet känslomässigt. När vi talar om blues så menar vi ett tema på 12 takter med en viss harmonistruktur. Ska vi dra den där eller? Ja, absolut. Vill du protestera?
Nej, det är perfekt. Vad är Fredrik? Fredriks förtoning. Jag hoppas ni ursäktar att jag sitter och spelar. Men det är så att jag har blivit så feg på gamla dagar så jag törs inte stå för vad jag gör därför sitter. Ska det vara en kurze Einführung ohne Mehrwertsteuer? Ja, bitte. Und die Tempo. Klarinetten som jag fick, den bytte jag bort emot en altsax och fångades av Lee Konitz. Bebopen, ja, det tyckte jag väl om, men den hoppades nästan över. Det var så att pianisten Lenny Tristano hade en kvintett som bestod av honom själv, Lee Konitz på altsax, Warren Marsh på tenor. Jag har glömt basisten, men trummisen var den sin bäst. Och det var stenkakor, sådana där som man gick sönder bara man tittade på dem nästan. Och det var fängslande. Så jag kunde inte låta bli att försöka komma in i den stämningen, den, vad ska vi säga, det mönstret. Då finns det kanske anledning att spela en melodi. Ja, Konitz hade en melodi som hette Marionette och den bygger på September in the Rain. Och den kanske vi kan spela om ingen har något emot.
Det vet man väl inte. Hur stänger man av den här? Nej, men jag behöver inte stänga av den. Jag tänkte att jag skulle fråga dig om en grej där. Vi har gått igenom det här, just den här första perioden med bebop som det börjar alltså experimenteras med nya typer av melodier och trummisarna fick lite friare utrymme och spelade ibland väl mycket på vissa inspelningar. Och vi pratar om det här Kenny Clark som brukar kallas för The Father of Modern Jazz Drumming. Han var ju mitt i prick för den här nya bebop-rörelsen. Och då den kom till Sverige så var det, jag har hävdat att de har lyssnat på inspelningar, så var det bara kanske ett eller två år som den här ur-beboppen spelades. Sen så slätades det där ut och den fick aldrig riktigt fäste i Sverige, utan det gick mer åt cool-hållet på något sätt ganska snabbt i Sverige. Är det en uppfattning som stämmer överens med verkligheten, kan vi fråga? Ja, men min verklighet i alla fall, för jag kommer ihåg att beboppen, den började i slutet på 40-talet att komma hit. Och till att börja med så var den kanske lite fyrkantig, lite grann. Och åtminstone i Göteborg blev man väldigt fort intresserad av mera cool jazz, som det hette. Och ja, Conny slog ju aldrig igenom egentligen i de breda lagren, för det han spelade var... Det var rätt så komplicerat. Det var aldrig fel, det var aldrig tokigt, det var alltid oerhört logiskt och oerhört riktigt. Men det var inte alldeles väldigt lättlyssnat, kan man säga. Jag hade mycket diskussioner, bland annat med Simon Brehm, kommer ni ihåg, va? Ja, han tyckte ju inte om bonus, men det gjorde jag. Och det hävdade jag med ett visst eftertryck. Och då tyckte han att jag var en som hackade på honom, så då fick jag namnet Hacke. Det är alltså Simons. Det visste inte att han kom därifrån. Jo, det gjorde det faktiskt. Jag heter egentligen Gunnar, men det är bara kronofogden som vet. Jo då. Men ska vi ta och spela den här September? Absolut, det gör vi. Ja. Och man kan säga att den här Lenny Tristano-skolan som Hacke nämnde, den är ju, Tristano bildade ju liksom en egen skola inom jazzen, kan man säga, där han hade elever som också var professionella musiker. För att hans sätt att behandla, han älskade formen på standardlåtarna, så att de flesta och hans otroligt intrikata låtar, det är standardlåtar som man känner igen när man hör melodin. Men hans intellektuella sätt att behandla melodin på, där han omrytmiserar och har dissonanta löpningar, gör att om man bara hör melodin så är det oerhört svårt att höra vilken låt det är. Men det här spred ju sig, och han har ju också betytt just mycket för hur man kan stretcha ut och gå bort ifrån, alltså rent melodiskt och harmoniskt så kan man tänka i överlagringar och även rytmiskt. Så att det är jätteintressant om man kan hänga med, men för en, ska vi säga, normal danspublik 1951-52 så var det naturligtvis extremt esoteriskt. Nu ska vi ta September in the Rain. Det är ju en härlig låt. Ja. Ja. Tonart Eskil, var det så? Eskils, ja. Förtoning, ja. Vilket namn är det? Det är den han visar på ungefär. Thank you.
naturbegåvning. Han visste inte mycket om hur man skulle göra, men han gjorde det så det blev väldigt bra. Han hade musiköra och rytmisk begåvning. Han kunde säga ganska roliga saker. Till exempel
Så satt han en gång på ett tåg och funderade på sin framtid och så sa han, om man ska studera något, lyse till exempel. Det var ju ganska... Det var många andra sådana där goda citat, men jag ska inte trötta er med... Men framförallt inte de som jag inte kommer ihåg. Det var roligt det där med Tore Hedeby. Då hade jag gick på gymnasiet och hade misskött mig ganska ordentligt. Läsåret 50-51, och jag var ute och spelade och var med åt. Så att det blev ganska uselt betyg. Så jag bestämde mig för att gå om. Det var ingen idé att försöka tenta upp det där. Så när jag terminen började så lämnade jag Tore Hedebys orkester och gick till skolan för att gå andra året i gymnasiet. Andra ring hette det på den tiden. Nej, det hette tredje ring. Andra året i gymnasiet. Så var det. Och efter ett par dagar så insåg jag att jag hade ju varit ute då med de vuxna grabbarna och tillägnat mig ett tänkesätt som mera harmoniserade med den vuxna världen. Så jag betraktade den här klassen som någon slags kindergarten. Så jag var fasen i det där och gick in för att spela helt och hållet. Den hösten så jag kom att spela ganska mycket med Kenneth Fagerlund, Bengt Hallberg, Gunnar Jonsson var en känd basist. Och bland annat så spelade vi in lite skivor och i samband med det så fick jag spela in en egen sida. Man spelade en sida på en stegkaka. En stegkaka hade två sidor. Och när jag skulle spela så säger de inne ifrån studion, ja, nu har vi bara ett vax kvar så nu får ni inte spela fel. Tänk på hur det är nu när varje instrument har en kanal som går att justera i efterhand. Det går att justera tonhöjden utan att ändra farten. Det går att göra allting, annars skulle det inte finnas ett popband. Men vi spelade då in Pennies from Heaven. Och det skulle vi kunna... Det lät inte riktigt då som det gör nu, men inte så långt ifrån. Egentligen hade det ändrat sig ganska lite. Jag är förvånad över hur stabilt det känns med den här, vad man tycker om för slags jazz. Det är ganska mycket som, detsamma som det var för 70 år sedan. Ja, det fanns väl en period där under 70-80-talet då man var lite, ska jag säga, jag upplevde att man kunde ses på som väldigt konservativ och bakåtsträvande om man spelade sånt som lät som melodier och svängde. Det minns jag tydligt, alltså hur man fick gå i bräschen för någonting som inte var riktigt legio i kulturkretsen. Men det där har ändrat sig. Jag menar, det fanns ju recensenter som begabbade allting som lät amerikanskt ett tag och höjde till skyarna det som de själva då inte riktigt visste vad det var. Men om det lät underligt så var det säkert jävligt avancerat. Men det där har vänt både i recensentkåren och kulturkretsar, och framförallt skulle jag påstå, om man nu går och tittar på, det säger inte så mycket, men om man lyssnar på ungdomar som går på musikhögskolan, speciellt här i Stockholm, så är det slående hur de, är man musikaliskt intresserad så går det ju inte att värja sig ifrån vissa musikaliska traditioner. Och den här mainstreamjazzen har ju så oerhört starka parametrar och de spelar, alltså verkligen går tillbaks och lyssnar, hur sker den här musiken. Hur gör man? Hur tänker man? De är jätteintresserade av det. Det är till och med så på Lönnekrogen, Vasa, Skalateatern,
Jag vet inte om ni har varit där någon gång, men det är fullsmockat med ungdomar som bara älskar, och vi spelar 20-talsjazz. Det finns ett husband där med unga killar och alla är otroligt förtjusta i att gå tillbaka och lyssna på Armstrong, Byron Beck, Fletcher Henderson och så vidare. Och det tycker jag är, det är ju synd om musikutvecklingen hela tiden bara är 7-8 år tillbaka i tiden, utan att om man följer utvecklingen, det är ju en sak, men att man bejakar kvaliteter, det gör ju att musiken blir rikare och rikare om, man, om det hela tiden finns med klassiska kvaliteter. Så tycker jag. Ja, jag håller med. Det fanns recensenter, jag ska väl inte nämna några namn, man ska inte sitta och prata illa om folk, men som egentligen hade den grunduppfattningen att allting som var äldre än 5 minuter, det var dåligt, kunde skriva om någonting om att ja, det var bra då, men nu är det ingenting. Jag undrar om man sa det om Bachs hovbordmässa också. Nej, men nu ska vi spela. Ska jag sjunga melodin? Ja, tack. Ja, det har jag just. Det är den begynnande seniliteten som tar ut sin rätt. Men det har jag ju rätt till. Okej. Thank you.
Ett spår som beskriver just det här ganska intrikata melodiskapandet, eller väldigt intrikata melodiskapandet som du säger. Den här, vad heter den? Sax? Sax of a kind. Sax of a kind. Det är från den där plattan där jag har sån snygg kostym. Det kan vi tyvärr inte se här nu. Men vi kan lyssna med den. Det är du och det är Lee Kunitz. Och Ingemar Glanzelius. Ja, och Bengt Hallberg. Bengt Hallberg. Och Gunnar Jonsson. Och Kenneth Wagner på trummor. Så. Ja. Den finns, är det 52 eller? Det här var 51. Det var vad det var, ja. Det var ganska jobbigt för mig. Jag var ju väldigt ung som alla begriper. Och jag skulle lära mig de här koningslåtarna. Det gjorde jag faktiskt. Och det gick bra. Men de solor jag spelade där, det var inte så vackert. Det blev bättre, genast bättre, ganska snart efter det. Ja. Jag har lyssnat på den här inspelningen och tycker att det är jättevackert. Den här låten nu i fråga, då jag lyssnar på den så tycker jag att jag i bakvattnet på den hör Fine and Dandy. Ja, det var ett rätt bakvatten. Det är bakvattnet. Ja, ja. Ja. Det som du sa, det var ofta gamla, hederliga melodier ur den amerikanska sångboken som fick ligga till grund. Precis. Ja. Och kommer du ihåg Fine and Dandy? Vi kan spela ett chorus på den bara så att deltagarna känner igen låten och så får ni höra vad Kunitz gör av den här då. Är det någon speciell tonart som kan vara lämplig? Jag tror att den går i F. Det tror Fredrik, okej. Okay. Vi provar. Det här är quite spontaneous. Jag tänkte inte vi skulle spela den, men nu kommer jag plötsligt på att vi ska göra det. Ja, det är onödigt bra. Yeah, no.
Tack så mycket. Serier som solar där, va? Ja, ja. Ja, ja, vad härligt. Du hade ju verkligen jobbat med den här Tristan och Konitz-stilen där. Det hörs nu. Jo, jo. Ja. Jo. Ja. Hörrni, jag tror, kan det vara dags för en liten 5 minuters röra på sig paus? Toaletterna är öppna. Eller går att öppna, om ni har koden. Koden är det år som Don Bias kom med
Dan Redmans orkester till Skandinavien. Då är det. 1945. Thank you.